Ja, här håller jag på att putsa lite med ett kalkbruk. Det ser ut så. Det kommer hinkar som ni köper. Och då köper vi ett våtsläckt kalkbruk och det ser ut så. Från Gotland. Så blandar man det med sand som jag har här i. Och lite beroende på vad man gör för någonting. Nu håller jag på att putsa här inomhus som vi kan se. Och då kan man ha lite olika blandningsförhållanden mellan kalk och sand. Just nu så har jag faktiskt en på två. Och då är det en kalk och två sand. Men man kan ju gå ner på en och en halv. Då är det en kalk och en och en halv sand. Om man är utomhus till exempel. Och inne skulle man också kunna köra en på tre. Då är det en kalk och tre sand. Vi befinner oss i pumphuset på Gotlands museum. Och anledningen till att jag kallar det för pumphuset är för att när museet tog den form som det har idag så var det ett kronobränneri på 1700-talet. Det byggdes 1776, det här stället var klart 1778 eller någonting i stil med det. Och då var det här ett pumphus, så här befinner jag mig idag. Och de här väggarna är från 1700-talet och nischen och så vidare. Och nu ska jag försöka, ja det har varit lite risigt, det har ju varit igenbyggt på flera olika sätt. Och sen så har vi tagit fram det, men då har det varit lite risigt, så att då har jag försökt se här över väggen, här har jag lagat i. Och sen så har vi tagit fram den här nischen igen då som var igenmurad. Och nu är då i alla fall tanken att jag ska putsa detta. Och jag försöker som restaureringshantverkare försöka hålla mig liksom till väggens form. Alltså att jag kommer inte slå på så mycket bruk så att jag ska liksom skura av det helt plant, utan jag försöker följa väggen och se liksom vad det är för yta också, och sen så ja, helt enkelt försöker få det att smälta ihop då med den befintliga ytan helt enkelt. Så det är det jag håller på med här just nu. Här finns det också lite olika saker som är av vikt när man använder sig av kalkbruk. Och det är att när man ska slå på så ska man helst inte slå på så tjocka lager, utan man ska hålla sig, ja, det går säkert räkna på detta, men om man håller sig någonstans runt 1 cm max typ. Men där någonstans är bra, för när jag brukar torka det här nu så kan man nästan se det på vissa ställen att det spricker lite. Och har man en väldigt tjocka påslag så får man ett väldigt fint landskap sen med sprickor. Hur lång tid tar det där innan det torkar? Ja, men det beror lite på olika, det har väl lite olika faktorer. Jag tänker inte så mycket på det när jag gör det, utan jag känner liksom. Det beror väl på vilken temperatur det är, om det är sol på och så vidare. Men nu, här kan det också, det beror på ytan bakom, hur mycket den suger och så vidare. Men här kan man i alla fall se att det börjar komma fram lite sprickor nu. Så att om jag känner på bruket här nu, då skulle, om jag skulle vilja bearbeta det till exempel, om jag vill skura det nu. Då kan det nog vara läge här på vissa ställen att börja göra det. Så att nu får jag kanske lugna mig med att blanda nytt bruk och försöka få ordning på ytan här. Så att alltså gör ingenting om det är lite hårfina sprickor och så här, men man kanske inte vill att det spricker ifrån för mycket. Kollar man på den gamla väggen så är den ju väldigt, den är rätt så ruff och det finns sprickor i den också. Alltså i bruket och i putsen. Men det finns lite olika varianter man kan köra. Vanligtvis på sådana här väggar som är lite ojämna, då kan man köra med en snutbräda. Den ser ut så. Alltså vissa drar ju bara ut det så. Men vill man ha lite friktion och riva lite, då kan man mer skura det. Men det ska jag inte göra här, för att jag vill inte ha den riktigt släta ytan, utan jag vill ha det lite mer åt det hållet. Så att jag får bara försöka hålla lite koll på ytan här och dra vad det lider. Och sen försöka styra det kanske lite med borste och så sen. Ja, Kerstin, nu frågade du innan hur lång tid det tar för det att torka. Och det slår mig nu att det kan ge ett bra svar på det här. Väldigt, väldigt torr tegelmur
som vi kanske till och med kan demonstrera det lite hur torr den är. Om jag tar lite vatten här och slår på det så ser ni att tegelstenen suger in det direkt. Så när jag hade ett rätt så, alltså jag hade ett hyfsat blött bruk och det slog jag på här bara för några minuter sedan och det sätter sig rätt så snabbt. Alltså man känner redan nu att det börjar bli lite sekt att dra av och det var inte så sekt var det inte när jag slog på det. Och det. Så det kan också styra väldigt mycket och nu har jag ju fått tydligt för mig att jag kanske måste vattna lite mer när jag nu när jag ska gå uppåt, att jag kan inte bara slå på och jag räcker med att jag har vattnat en gång utan jag kanske får liksom vattna på här efterhand också.